Igår gick jag in på ett café och ville ha en muffins utan russin och utan choklad, en vanlig jävla muffins. Hade de det? Nej, för de hade bara mackor med pastej och en liten svettig fralla med fisk och remoulad. Jag brukar vara i god balans, gör inga stora scener, men inte trodde jag att kaféer fanns som inte hade muffins. Fattar ni det? Nej, för ni käkar bara mackor med pastej och kan inte förstå en riktigt ledsen människa. Varför finns det ugnar och varför finns det plåtar och varför finns det formar när ingen vågar baka en fluffig liten kaka som jag då sen kan äta när jag vill ha en fika? En enkel fråga ställde jag till den lilla expediten. Om du stått här och inte jag, skulle du då bli besviken? Men hon svarade, nej, jag skulle ta en macka med pastej, hålla käften, ta en tidning och sätta mig. Jag hade fått en kombatant, jag ville inte ge mig. Så jag sa min lilla smörgåstant, vad kul det är att se dig. Menar jag det? Nej, du är alltid en tygen jävla tjej. Du kanske själv skulle in i ugnen och bli pastej. Varför finns det ugnar och varför finns det plåtar och varför finns det formar när ingen vågar baka en fluffig liten kaka som jag då sen kan äta när jag vill ha en fika? Expediten blev sur och ringde på polis som kom jättefort. Han tog mig i armen och sa, nu följer du med till stationen. Men när han såg att han var på ett café sa han, vänta, först vill jag ha en muffins, det vore ju gott. Och tror ni att han fick en muffins eller? Ja, det fick han. Och tror ni jag blev förbannad eller? Ja, det blev jag, blev så jävla förbannad. Men då har ni ju muffins, skrek jag, är det här ett skämt eller? Det blev tyst ett tag och plötsligt vek sig både polisen och expediten och varenda jävel på kaféet började asgarva. Och expediten sa, ja, det är faktiskt ett skämt. Och så förklarade hon att de brukar köra en sån här grej med någon snubbe ibland bara för att se vad som händer. Och när jag kollade runt hade nästan hela kaféet börjat tugga på sina muffinsar som de på något vänster hade gömt när jag kom in. Då hade de alltså kört en sån där practical joke på mig. Jag blev helt tapp. Det var skitskämmigt. Oj, oj.